Kingsmas, mina välkomna till en ny Let's Play jag gör som är hardcore. Jag gör väl hela världen. Jag märkte att man inte kunde ha typ bonuskista och köpa hardcore. Vilket jag sa var dåligt. Okej. Det där var väl lite... Okej, nu ska vi försöka inte dö. Inte dö. Och nu kommer jag inte räcka som jag gör i en läskig, utan alltså, jag kommer inte räcka ett snyggt hus. Jag kommer mest bara överleva och sånt. Ja. Någonting. Så jag börjar med att hugga ganska mycket trä. Det är bra med trä. Och sen måste vi ha mat såklart. Jag vill inte dö av hunger. Okej, så det kan vi dricka. Så. Här gör vi redan lite stengrejer. Så vi tar 5 stycken så vi kan göra svärd och pickaxe. Ja, vi gör bara svärd. Börjar med. Fast jag får nog ge en yxa istället faktiskt. Okej, nu vill jag nog ha lite mat. Så jag letar lite för det. Här. Den ska jag gå igenom sen. Och grilla maten så det blir bättre. Ha en till. Och här. Ha den fett på kräften. Okej, jag ska öppna. En, två, tre. Snart och snart. Men snart är också nått 10 subscribers. Jag är uppe vid 20. Men jag blir ju rätt glad, men jag är inte så super mycket. Så nu är liksom här 20-50 stycken. Då kan vi inte lade. Okej. Alltid. Tre. 4. Den där är liten. Alltså jättefängd om man säger böven, seriöst. Okej, den här var inte riktigt, men det är spel, allvarligt. Då kan vi typ hitta, vi kan typ hitta potatis, morötter där, och morötter är bra. Kistrum, och där är som där också, det finns 4 kistor där nere. Okej, det här var bra, men vad unga ska ta också. Okej, jag hoppas på något bra. Det här var bra. Det här var bra. Det här var riktigt bra. Det här var skönt. 30 ut om man så här. Ja, det är bra. Tror jag har vetat. Och där var typ morötter. Eller det ser som potatis. Faktiskt. Jag tar den. Vilket om. Ska vi se om jag kan komma upp. Eller hit. Det där är fort att ta. Snälla. Potatis. Ja, det är helt bra.
mer batterier. Det er ikke sånn. Ja, men du lagt juletelefon så jeg kan komme ned der. Men jeg vil se det på 20 tider, så det får vi lite forsiktig med. Det er hardcore. Kolla, det tar bare typ en halv time med. Okej, jag vet inte ens att springa. Nej, det går inte. Ja, det var så bra. Jag hittar en massa kund. Ta den här. Okej, så. Jag kan nog ta den här kisten också. Kan vi ta den? Så på der, det var ganske bra. Det er veldig bra. Men jeg burde nå gjøre litt lager, eller noe sånt. Men, ja. Jag vill hitta faktiskt ett sånt här typ fort, för det finns julen där. Det är typ mustardkabb eller kabbestång, och så finns det två kistor där. Men det finns typ zombies eller skelett där. Så det är inte så bra. Nu måste jag göra det här och kappa. Fast den här är så billig. Jag Men jag tror att det börjar med läge. Alltså det kan ju vara bra att ha det uppe så inga monster liksom stör det. Men det kan ju vara farligt om att ramla ner. Jag tar det på den här. Nu kan inte jag gå fort den. Och nu, den här är fast i glövet typ. Ja, jag tror jag gör något läge här. Jag kan inte finna mig någonstans. Jag gör bara så jag kan springa fort. Den kommer ta slut fort. Kanske in i berget. Kanske är det inte. Eller här går det bra. Eller här. Mellan kryper. Ja, jag vill lägga. Jag kanske inte börjar slösa på. Okej, jag börjar komma där. Så, jag gör så. Så jag får lite kol. Och så lägger jag ut den där och gör så här. Och en liten del. Bra, det här. Okej, jag har redan ganska bra grejer. Så, så. Nu ser jag inte bra på en dörrar. Jag
Ok, det var litt prompt. Men vi får da. Kommer du styr på sånn nok? Ok, jeg vet ikke hva vi skratter. Jeg bare ikke sa at jeg får plass i min kiste nå. Bare gjør en time sånn. Hopp, natt. Zombies. Altså jeg sier alltid zombies. Altså det finnes jo liksom andre djur også. Men jeg sier bare zombies. Nå tror jeg jeg gjør litt beige om det her, typ, så jeg får litt bedre av noe. Og så gjør jeg sånn her. Litt bedre, men da, et halvt bedre. Gull kan gjøre bykse. Nei, jeg ser ganske snygg ut ennå. Jeg har lyst til å gå jag i monster faktisk, eller hennes. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg vil ha på normal. Jeg har svårighet for alkohol. Ok, men på den siden er jeg ganske svårt. Över in i tyska husen, men den där var kanske snyta nu. Bara in där. Jag kör inte. Ups, finns det mer gillan? Nej, det funkar, men det, okej, det här var ganska mycket ben. Så vi ser, jag ska gå in i tag nu. Men jag tror faktiskt det var alltid för min första hardcore let's play. Glöm inte, om ni gillar videon, glöm inte att gilla. Och sen får ni inte glömma att subscriba och prenumerera. Så syns vi i nästa video. Kör det.